Uppgift nummer 17 för andragradsfunktionen f gäller att f av x är lika med negativ 0,5x upphöjt till 2 plus bx minus 2. Bestäm för vilka värden på b som f endast har ett nollställe. Ja, ska vi titta. Då har vi ju... om vi ska göra nollställe så vi måste göra en ekvation så att f av x är lika med 0. Där är negativ 0,5x upphöjt till 2. Och därmed bx subtraherat med 2 är lika med 0. Det blir så. Och sen pk-formel, vet ni, pk-formel ser ut så här. X är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur. Så har vi p dividerat med 2 upphöjt till 2 subtraherat med q. Den som är viktig att vi måste förstå här att för att få endast ett nollställe, då har vi p dividerat med 2 i kvadrat subtraherat med q ska vara med 0. Då har vi bara den här som är x-värde då. Det var den som vi som de vill fråga här. Så vi gör det exakt samma som vi brukar göra, negativ 0,5. Så att vi får x upphöjt till 2 subtraherat med 1 dividerat 0,5, det blir 2. 2 bx. Och sen har vi plus 4 är lika med 0. Så vårt p nu är lika med negativ 2b. Och q är lika med 4. Så pq-formel så har vi negativ. P är, vad har hänt? Negativ 2b dividerat med 2. Plus minus roten ur p igen. Negativ 2b dividerat med 2. Parentes i kvadrat. Minus 4. Den här blir 1 och negativ. Negativ blir positiv så har vi bara b plus minus roten ur. Så har vi. Den här blir 1 också så har vi negativ b upphöjt till 2. Det blir b upphöjt till 2 så tar det med 4. Vi såg att b. För att få ha nollställe så har vi b upphöjt till 2 minus 4 måste vara lika med 0. Alltså den här delen. Så har vi, där vi båda led med 4. Så har vi b upphöjt till 2 är lika med 4. Så har vi b är lika med positiv negativ 2. Så för att ha ett nollställe, antingen b är positiv 2 eller negativ 2. Okej, bestäm för vilka värden på b som är endast här. Ska vi titta på b-frågan då? I figuren, den ser du graferna till funktionen f. Som ni ser här, det är jättemånga, de mindre. Den här är graf. Olika grafer där, graf. Okej. För några olika värden på b. Grafernas maximipunkten är markerade, som ni ser här. Den här är maximipunkt. Det finns en till. Tre till menade jag där, maximipunkt. Då vi varierar, följer maximipunkter grafen till en ny andragradsfunktion g. Den här grafen där som vi ska prata, se figur istället. Bestäm andragradsfunktionen g. Grafen ser ut så här hela tiden. Andragradsfunktion ser ut så här hela tiden. Ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Det är ju. Men den här grafen ser ut så här. I är lika med ax upphöjt till 2 plus c. Egentligen. Alltså vi har inget b. Därför att ju, vi träffas där ju. Om man tittar på den här så b har ingen betydelse när x är 0. Alltså här är 0. X är 0 här ju. 0 och någonting. Negativ 2 tror jag. Den här punkten. Om man tittar på den här. 0, 0, negativ 2. Precis. Okej, okay, och i
A-delen då, så har vi b är lika med positiv och negativ 2. Så ska vi titta nu då. Går vi här. Så har vi b är lika med positiv negativ 2. Så vi tittar på f av x är lika med negativ 0,5 x upphöjt till 2. Och därmed 2x så tar vi med 2. Och den här punkten, i på den är 0 ju. Och här är punkten, i på den här också 0. Okej? Okay. Mm. Så om vi ska göra den till 0 så har vi negativ 0,5 x upphöjt till 2. Och därmed 2x subtraherar med 2 är lika med 0. Dividerar vi båda led med negativ 0,5. Så har vi x upphöjt till 2. Och därmed med, nej, subtraherar med 4x. Och därmed 4 är lika med 0. Då kan vi leta efter x på den här nu då. Det är formell, x är lika med negativ 4, nej, negativ 4. P är negativ 4 där. Så negativ 4 dividerar med 2 plus minus roten ur negativ 4 dividerar med 2 upphöjt till 2 minus 4 där. Så har vi, den här blir 2. Plus minus roten ur. Det här blir ju 0. Jag behöver inte. Det här blir ju 0. Mm. Därför att 2 upphöjt till 2 är 4. Minus 4 är 0. Så det är 2. Så x är lika med 2 där. Så jag antar det här är negativ 2. Varför det? Därför att den här är symmetrilinje. Så jag har tre punkter nu då. Jag har tre punkter 0 och negativ 2. Och sen har jag 2, 0. Och sen har jag negativ 2 och 0. Vi får se om vi kan använda dem. Vi kan använda den här. Så till exempel när jag har ju när vi kan använda den här punkten först, 0 och negativ 2, alltså den här punkten. Då har vi negativ 2, a multiplicerar med 0 plus c. Så vår c är negativ 2. Där har vi redan. Vi kan använda den här punkten, så har vi 0 är lika med a multiplicerar med x upphöjt till 2, vad blir det? 2 upphöjt till 2, minus 2. Så har vi ju plus 2 där, båda led, plus 2. Så har vi 4a, är lika med 2. Dividerar vi båda led med 4, med 4. Så får vi a är lika med en halv. Så vår funktion nu, om vi använder den här funktionen, i är lika med 0,5 x upphöjt till 2 subtraherar med 2. Så g av x nu då. Ja, det ska vara g av x. Glöm det. G av x ska vara g av x.